vilken sida jag låser på då? Här. Jag har fått. Så. De har kontakt där framme. Fientlig transportfordon lastar på mellan tåg och blåhuset! Sjuka! Utskjutna! Få dem till bilarna! Nord! Mina! Mina! Minering! Kör det! Du har fordonet här uppe! Minering! Täck mineringsteamet! Minering! Kan du ge mig täckande eld? Fy runt hörnet där! Fräck! Fyren är runt hörnet här! Rakt under det här diket, 10 meter framför ungefär! Okay. Pansarvärnsvapen vid bilen! Pansarvärnsvapen vid bilen! Pansarvärn! PV vid bilen! Get off my property! Fuck you! En på höger bakom lastpallarna! Till vänster av tegelbyggnaden! Till vänster! Skjut till klockan 12! Lastpallarna! Det är lugnt här nu, jag täcker! Mellan! Precis, röda container! Mellan röda container, han lever!
Avancera med fordonet lite till och plocka honom. Den är höger, vi vet inte på det. Okej, okay. Förlåt. Träff! Träff! Jag var beredd med att kasta granat där emellan. Fuck! Skytte bekämpad! Kom fram! Kom fram! Jag ska bara ta en närmare titt på den här jäveln. Se om det finns någonting i den. Det verkar finnas en mina i den. Finns det en mina här? Klick var det va? Snyggt försök. Misstänker tryckmekanism. Ja, det är uppfattat. Så vi får se om vi kan göra det här lite clever då. Klart! Bra jobbat! Varja! Har du skymtarna av pansarvärnsvapen de säger? Det är en rapporterad stridskontakt med B-styrkan 30 meter däråt. Men de kan ha fallit tillbaka. Lite till upp hit. Så har ni en bättre skyttevinkel upp mot skogen. Okay, så lite mer. Placera oss då. Yes. Här. Ja, då är minering. Mina! Vänta, jag har en pinne här borta.
Bra. Det är en pinne. Lång pinne. Du eller jag? Ah. Do it. Jag täcker. Okej, okay, då rensar vi minan. Nej, det behöver den inte. Pipande betyder att den är desarmerad. Så har vi en titt på den här mineringen då. Träff! Ser vattnet, då åker man på minen. Avslut, mig. Kolla kanterna! Mineringar kan finnas längs med kanterna! Håll avståndet! Friendly.